Sådär. Sådär. Del 2 av Goof Troop. Yeah. Okej, okay, det där var inte det bästa introt heller. Ja, vi är kassa på det här. Ja. Men vi kör igång stage 2 bara. Japp. Så. Tryck. Tryck. Det var nog trycka på emulator. Ah, okej, okay, där. Så. Det var lite tyst. Volymen också. Och här har vi... Är det bara... typ bara 5 banor? Det är bara 5 banor. Ja. Men det är olika snabbt, så... Ja, just det. Det. Okej, nu börjar det... Ja, vi remixen. Nej! Döda han! Så. Det är ju musik. Ja, musiken är underbar i detta. Japp. Hallå där! Ja. Holy smoke! Jag orkar inte läsa. Men... Två gånger om. Holy smoke! Jag har glömt vad han sa. Ska vi värma oss lite? Ja. Värma händerna bara. Nej, vi fortsätter. Bara upp med... Åh nej. Och då kommer skjuta balls. Ja, just det. Oh shit! Okej, panik. Och tänka samtidigt. Jag kan inte göra det här. Och det laggar också. Alltså så här mycket ska jag inte lagga. Nej, det ska det verkligen inte göra. Okej. Tänk. Om vi bara gör någonting så länge. Oh shit. Alltså hur ska man kunna tänka samtidigt och... Det här går bra, kom igen Fredrik. Du bara gör någonting. Men skjut då. Ja. Ja. Om vi inte ska, om det slutar lagga så kan... Den ska väl ändå bara skjutas rakt fram, den där. Ja, någonting. Ah, jag breddes upp. Och sen... Jag tror jag vet. Inte. Ska nog, va? Jo, va? Jo, kan... vi har ju ändå inget annat val ju. Att skjuta den bara rakt upp det. Ja, gör det då. Så slipper du komma... Åh, så. Lite... Mm. Sen... Vet jag inte. Nej. Ja, jag tror jag vet vad vi gjorde fel. Det här kommer inte gå. Vi måste börja om. Tyvärr. Jag tror vi får göra så här, nämligen. Om vi skjuter upp den här. Skjuter den där. Skjuter den... Nej, men upp. Och så... Den där. Och sen den rakt upp där. Ja, det får vi göra snart. Skjut den där! Du kan ta den där borta. Okej. Okay. Den, ja. Vänta lite, jag får tänka. Så. Men, jag kollar på dig. Hur ska man göra här då? Ja. Vad händer ifall man gör? Nej, det här kommer inte gå. Jag står där framme och stannar. Ja, det ska gå. Men jag tror att man ska göra i alla fall så här. Oh, men snälla eldkulor. Det här är inte Super Mario. Oh shit! Det typ så här ändra tonläge till och med. Men, alltså jag vet inte hur jag ska... Åh, herre! Alltså jag kan inte tänka. Nej. Man måste typ inte bara göra så här någonting. Nu gör jag bara något. Alltså man får ju panik samtidigt. Jag bara känner det. Jag fattar inte. Det är inte väl lätt, Eva. Nu blir den här grejen igen. Ja. Man typ inte bara... Oj. Nej. Stanna den! Aldrig i livet. Nej, det går inte. Vi... Nej. Jag har klarat det här. Ja, vänta lite nu. Gör någonting bara. Om vi skjuter den bit och sen så skjuter... Ja. Så, va? Ja, gör det. Blir du inte träffad där? Typ inte. Och sen den upp, eller? Nej.
ha tax. Nej. Skjut upp den då. Så. Sen då. Oho, Katja har en idé. Jag har ingen idé. Nej. Men snälla, jag död här borta. Jag som hade en så bra idé. Jag har en idé. Jag har en idé. Har inte kanske inte var det blocket vi skulle skjuta. Kanske var detta vi skulle skjuta över dit. Ja, vi kör om, men det får ingen... Jo! Jo, så är det. Vi skjuter den så. Så. Sen skjuter den bort dit. Ja, nu huggar det. Yes. Aj. Oh. Nu huggar det. Äntligen. Yes! Aj! Aj. Okej. Åh, jag är klantig. Det är lugnt. Dumma igelkott. Jag har hookshotten. Kan du inte bli ett bar där eller någonting? Det är det enda vi kan göra. Ja, jag vet inte om vi skulle lite. Men om vi har en hookshot, ja. Jo, just det. Vi har ju hookshotten att ta oss här. Vi har ingen planka. Nej, då kan vi inte ta oss hit. Spring ut! Spring ut! Akta grod. Watch out for the grodor. Åh! Spring ut bara! Eller in, eller någonstans. Här. Så du kunde ta ett liv där, men... Lila... Upp med händerna! Upp med händerna i luften! Bra, så fortsätter du. Precis så där. Där är plankan förresten. Ja. Jag tror vi ska lämna... Om du... Där var plankan, just att. Ja, och så ska vi hämta hookshotten och gå tillbaks. Jopp. Jag kan springa ut så länge. Medan du hämtar den. Går snabbare. Så. Good job. Aj, din lilla korv. Spring! Ska jag döda den här borta? Alltså, fattar du vilka skills de här har som kan gå på lina, så? Ja. Du. En nyckel. Hej, vi gör såhär. Vi har ganska lite liv, eller hur? Ja. Jag är så smart. Nej. Du kan springa ut så länge. Okej. Okay. Nu ska vi... Åh, de där grodorna alltså. De är inte att leka med. Så. Åh, du var snabbare än mig. Yeah. Jo, upp med händerna. Yes. Sådär, ja. Yeah! Yeah! Bästa basketpassen. Okej, okay, nu får du... Ja, precis, basketpass. Okej, okay, genom där. Jag är bara... Ja, precis. Spring ut! Jag missar. Åh nej, inte det här. Vi måste... Det är inte de som sprängs, eller? Jo, det är det. Ja. Upp med henne. Oj, okej, vi får gå ut. Nej, vi kan klara det. Vi kan klara det. Spring! Som attans, akta bomben! Okej, Ja, vi kan komma in här. Okej, en till nyckel av den. Ja, vi behöver inte lämna. Ja, där nere. Längst ner. Ja, har du hookshot? Ja, bra, då kan vi... Sväd! Ja, hur tar vi oss dit? Alltså, vi tar just dit, men... Jag gillar bara att kasta en liten blomkrut. Amen. Det dör så mycket. Okej, okay, jag vet. Eller, du har ju mindre liv i slim. Ja, jag vet. Ta han nu då. Så enkelt är det. Vem tar nyckeln? Vem tar hookshoten? Jag tar nyckeln. nej, nu får vi skynda oss, för de här är aggressiva. Ja, just det.
Jag gör bara så här bara för... Gubbe, gå upp hit. Bra! Okej. Ja, det är typ rätt. Ja, jag vet inte om det här är rätt riktigt. Om vi skjuter typ... Åh, jag vet. Inte. Om jag så... Jag vet inte hur man ska få... Den här. Nej, den var typ konstig. Den är helt konstig alltså. Ja. Nej, eller vänta. Jag vet. Akta. Så, och så är den klar där. Om vi skjuter ner sen. Och om jag skjuter... Ja. Nej. Nej. Det var fel. Okej, vi får skynda oss, för de här är riktigt sviniga. Ja, oh, precis sådär. Och nu har han förstört för oss då. Eller nej. Nu har han förstört för oss. Vad dör de här innan? Aj, ditt svin. Vad går ut igen. Det var typ ett block som bara försvann helt. Ja, men de försvinner ifall man blir träffad. Ja, just det. Alltså, hur ska man göra då? De kommer skjuta iväg de här skiten. Ja. De är typ så här bara. Ut! Så vi får typ bara göra någonting. Okej, okay, ja, jag har förstört det. Men typ det andra blocket då? Alltså jag har... Ut! Jag är död! Förstås. Jag tar ditt liv. Jag vet inte vad jag tog. Alltså... Låt han inte skjuta ner den där. Vad är det du ska ha förstört? Yes! Okej, okay. Nu kanske det går, eller? Jo, nej. Nej. Typ inte. No. Vad händer på att skjuta upp den här då? Och så... Jo, vänta. Nej. Nej, jag skojar bara. Vi får döda dem. Den här ska inte upp. Det går inte att klara det här spelet. Helvete. Åh! Ja, vi stört. Gå ut. Du bara står där. Jag är helt låst. Vänta. De har inte förstört det. Nej, det kan ju inte. Just. Så. Han gör rätt. Nej, rör han inte. Fan också. Nu gör vi bara något. Jo, det här går. Rör inte någonting, gubbe. Gör någonting! Låt han inte få ben. Vi kan klara det. Ja. Dö inte, Fredrik. Sådär. Spring ut! Oh. Upp henne. Och dör de här kanonerna. Vi är en svår kanon. Jag ser ju allt grovt jobb, eller? Ja. Ja, men därifrån kan vi inte kasta ett sånt. Nej, vi får försöka ta oss. Jag springer för jag är snabbare. Ja, gör det. Jag springer ut. Jag har nyckel ju. Alltså, vi behöver säkert hookshot. Vi gör så här. Vi dör. Vi gör så här. Spring ut. Så, nu ska jag hämta ihop köttet. Ja, just det, är typ det enda som finns här. Ja, förlåt. Det är lugnt. Jag blev bara helt förstenad. Så, men vi är ju kassa här. Ja, typ suger. Typ. Upp med henne. Spring bara och hämta det jävla hopköttet. Tryck på start. Du får dö dem här, för du blir starkast. Okej. Pust. Ut med dig, vi kommer dö! Ut! Så. Du får ta och skynda dig, akta de här. Oj. Jag är ju för fasen dum i huvudet. Kommer du få dö dem snabbt? Nej, du är kört. Hjälp mig! Kom igen!
det. Det är 7 på dem. Det är det enda vi kan göra. För du dör dem direkt, inte jag. Nu dör jag borta. Game over. Skynda, skynda. Ut! Så. Och lov. Oj, shit. Skit, där är bossniken. Nu får du dö upp henne. Nu får du dö de här. Missat det. Bra. Det var en. Det finns tunnor där nere. Det där var hur nära som helst att vi dog där. Men det räcker ju bara till lite, okej. Okay. Jag tror vi kan då dö han nu. Bra. Så. Du kan rädda bossniken. Okej. Okay. Så. Vi går ju spela in. 15 minuter nu, så... Ja. Ja, vi tar och avslutar här innan, tror jag. Ja, det är kul. För att vi... Det här var ju lite dramatiskt. Ett avsnitt fullt av fail och misslyckande. Ja, men vi... Ja, vi... Tack för att ni kollade. Ja, tack för att ni finns här på Stämmans. Ja. Hej då! Hej då!